Hej och välkommen till dagens video. Idag så tänkte jag att vi skulle göra en video tillsammans som du kan göra när du inte har någon yogamatta. Du kanske inte ens kan sitta ner på golvet. Testa då att börja med att sätta ner på en stol. Eller så kan du vara stående för den här första. Slut ögonen vart du än är. Och andas. Försök att andas in och ut genom näsan och bara känna av din kropp en liten stund. Vart är du just nu? Är du på resande fot? Är du på jobbet? Eller är du utomhus? Försök att bara koppla bort allt det som pågår just nu runt dig och försök att hitta in i din kropp. Följ med ditt andetag in och ut genom näsan. Känn hur du fylls på med luft. För att sedan med utandningen tömmas på luft. Känn med varje andetag att du får ny energi. Du kan sitta kvar här och pausa videon och bara fortsätta känna av din kropp. Eller så kan du börja vicka lite på fingrar och tår. Och öppna ögonen. Vi kommer upp till stående om du inte redan står upp. Fötterna ihop. Händerna längs med sidan i bergets position. Sträck på kroppen. Känn att du hittar din position. Gunga lite fram och tillbaka. Från sidan till sidan och hitta in ditt berg. Stoppa in magen mot ryggraden. Tänk som att du ska förlänga hela ryggraden uppåt. Och vi andas in, sträcker upp händerna, låter handflatorna mötas. För gärna blicken uppåt. Andas ut ner med händerna längst med sidan. Vi andas in, upp med händerna. Låt handflatorna mötas. Andas ut händerna längst med sidan. En gång till, andas in, sträck upp armarna. För blicken uppåt. Andas ut händerna längst med sidan. Rulla nu axlarna bakåt. Vi andas in, upp med axlarna. Andas ut, ner och bak. Andas in, upp med axlarna. Andas ut, ner och bak. Andas in, upp med axlarna. Andas ut, ner och bak. Byt håll. Andas in, uppåt, framåt. Andas ut, neråt. Andas in, bak, fram. Andas ut. Skaka ut kroppen lite från sida till sida. Gå isär med benen och bara skaka. Om du känner att du ser dum ut så försök bara att strunta i det. Skaka ut hela din kropp. Sätt nu händerna i sidan. Gå ihop med fötterna, höftbrett isär och vi andas in. Sträck ut ryggraden, böj dig lite bakåt. Andas ut, fäll dig framåt, sakta, sakta. Böj på benen ordentligt. Sätt händerna i golvet om du har ett golv. Annars kan du bara ta tag i armbågarna. Och gunga lite fram och tillbaka, en stående framåtfällning. Thank you.
Om du har händerna i golvet så kan du hjälpa till att gå lite fram och tillbaka. Och vi andas in och sätter händerna på smalbenen, sträck ut ryggraden, halvstående framåtfällning. Förläng hela ryggraden framåt. Sträck ut, låt nacken bli lång. Och vi andas ut, fäller oss framåt igen, stående framåtfällning. Vi andas in, halvstående framåtfällning, förläng ryggraden framåt. Och vi andas ut, stående framåtfällning. Andas in, förläng. Andas ut, böj ordentligt på benen nu och krama om benen. Stående framåtfällning. Om du vill så kan du testa räta ut ett ben i taget. Annars stå kvar i den här positionen och tappa nacken och låt dig själv bara hänga ner. Och andas in, rullar sakta ryggraden uppåt till stående igen. Vi andas in, sträcker upp händerna igen. Låt handflatorna mötas. Andas ut, ner, stående framåtfällning. Händerna i mattan, eller så kan du ha dem på armbågarna. Böj knäna. Andas in, halvstående framåtfällning. Sträck ut ryggraden. Andas ut, stående framåtfällning. Böj ordentligt på benen. Och ta nu sats med fötterna och andas in upp till en uppåtriktad hälsning. Sträck upp händerna upp i taket. Andas ut, händerna mot hjärtats position. Igen, vi andas in, sträcker upp händerna. Uppåtriktad hälsning. Och vi andas ut, ner med händerna, stående framåtfällning. Om du inte vill nudda marken så ha dem på armbågarna. Andas in, förläng ryggraden. Halvstående framåtfällning. Och vi andas ut, ner igen, böj ordentligt på benen. Ta sats, andas in, uppåtriktad hälsning. Och andas ut, tillbaka till bergets position, händerna framför hjärtat. En gång till, vi andas in, sträcker upp händerna, låter handflatorna mötas. Vi andas ut, ner igen, böj ordentligt på benen. Stående framåtfällning. Andas in, halvstående framåtfällning. Sträck ut ryggraden. Och vi andas ut, stående framåtfällning, böj på knäna. Andas in, ta sats med benen upp till en uppåtriktad hälsning. Och vi andas ut, händerna mot hjärtat. Hur känns ryggraden? Känner du dig uppvärmt? Vi ska ner i stolens position, vi andas in. Sätt dig ner som att du skulle sätta dig ner på en stol. Veva ner armarna mot marken. Och lyft upp armarna mot taket. Stolens position. Kom så långt ner som du känner är bekvämt för dig. Och pausa här en liten stund. Andas. Du kan också sätta händerna framför bröstet ifall det är bättre för dig. Stoppa in svansen mot magen. Andas ut, tillbaka till stående. Igen, ner i stolens position. Din variation, sätt dig tillbaka. Stoppa in svansen. Händerna där det känns bra för dig. Du kan till och med ha dem i sidan ifall det känns bra. Och börja nu pulsera lite upp och ner i stolens position. Sakta, sakta upp och ner. Rak rygg. Känn hur benen får jobba. Liten stund till bara. Andas ut, sträck ut benen, skaka ut. En gång till. Sätt dig tillbaka i stolens position. Din variation. Stoppa in magen. Och börja pulsera lite upp och ner.
Hur känns dina ben? Andas ut, fäll dig framåt. Stående framåtfällning. Ta tag i armbågarna. Gunga ut. Du kan också krama om benen om det känns bättre för dig. Och börja rulla ryggraden sakta, sakta upp till stående. Känns det ordentligt i benen? Vi går ut med benen en bit ifrån varandra. Vi ska ner i squat. Sätt in hälarna en liten bit. Beroende på hur din squat är så kan du vara längre ihop med benen eller längre ut. Och när du känner dig redo så börjar sakta, sakta sätta dig ner. Det kan vara skönt att ha händerna mot knäna i början när du ska ner. Pausa lite här. Gunga lite fram och tillbaka. Fortsätt sätta dig ner. Om det här är svårt för dig, ta hjälp av en vägg. Eller så kan du stoppa ner händerna i marken. Börja sakta, sakta sätta dig ner i squat. Anpassa fötterna efter dig. Det gör ingenting ifall hälarna är en bit upp eller ner i marken. Gunga lite från sida till sida. Och vi stannar här i din squat. Sträck ut ryggraden. Du kan ha armarna på insidan av benen och hjälpa till att trycka ut benen. Eller så kan du ha dem på utsidan eller framför. Det gör du, det som känns bäst för dig. Vi gungar lite här. Känner du öppnar upp höften. Det här är en jättebra position att sitta i så ofta som du kan. Just för att öppna upp höfterna. Börja kännas i din squat. Ibland kan det kännas på framsidan av benen för mig. Ibland i höfterna. Vart känns det för dig? Försök att bara andas in i där det känns. Och sträck på dig. Och andas in. Andas ut. Hjälp till att ta dig upp till stående. Eller testa komma upp i ett svep. Skaka ut kroppen. Känner du att benen har fått jobbat? Kom tillbaka till bergets position. Känn efter hur din kropp känns. Och vi ska ner igen. Sakta, sakta. Börja sätta dig ner, men nu med fötterna ihop. Sätt händerna där den känns bäst för dig. Hjälp till i mattan om det behövs. Ta dig upp på tå, balansera och pausa. Ner lite. Balansera här med benen ihop. Hur känns det? Om det är svårt kan du stoppa ner händerna. Eller ta hjälp av en vägg. Sträck på ryggraden. Och börja komma upp igen, sakta, sakta. Håll kvar balansen på tårna. Stoppa ner fötterna. En gång till. Sakta, sakta börja sätta dig ner. Anpassa händerna där det känns bäst för dig. Håll balansen. Kom upp, fortsätt balansera på tårna. Upp till stående. Och ner med hälarna i golvet. En gång till. Vi börjar sakta sätta oss ner. Pausa lite. Kom lite längre ner. Pausa. Kom lite längre ner. Pausa. Och hela vägen ner. Håll balansen. Och sakta, sakta. Kom uppåt igen. Balansera på tå. Ner med hälarna i mattan. Skaka ut. Känner du att din kropp har fått jobbat? Kommer benen isär? Händerna i sidan. Vi andas in, sträcker på ryggraden. Liten bakåtböjning. Andas ut, fäller oss sakta framåt. Halvvägs ner.
stoppa ner händerna i marken ifall du vill. Eller så kan du ha dem kvar i sidan. Stå kvar här. Vinkla gärna in fötterna lite inåt. Och tippa lite till framåt. Stanna här. Sätt händerna på benen och sträck ut. Låt ryggraden bli lång. Andas ut, fäll dig lite mer framåt. Gunga gärna lite fram och tillbaka. Vart det känns bäst för dig. Men ha en rak ryggrad. Sträck ut ryggraden rakt framåt. Och sakta, sakta kom upp till stående igen. Sätt händerna i sidan. Förläng ryggraden uppåt. Och kom tillbaka igen. Till bergets position. Där vi startade. Du kan avsluta i bergets position. Eller om du har någonstans att sätta dig ner. Så gör det. Det här var bara en liten kort yoga som du kan göra om du inte har någon yogamatta. Jag kan även länka en till video här som du kan göra om du inte har någon yogamatta. Som du kanske gör på resande fot. Det är en yoga för just hotellrum, men det passar jättebra om du inte har någon yogamatta med den också. Och vi avslutar med att blunda och känna av hur din kropp känns efter det här yogapasset. Känns den annorlunda? Känns den samma? Känner du att du har fått en liten stund för dig själv? Känner du att du bara fått sträckt ut kroppen? Fått jobbat lite? Hur känns dina muskler? Vi kommer tillbaka och avslutar tillsammans. Vi andas in, sträcker upp händerna och låter handflatorna mötas. Andas ut, för dem till pannan. Försök bara tänka lätta, ljusa och kärleksfulla tankar. Ner emot hjärtat. Försök bara känna lätta, ljusa och kärleksfulla känslor. Och till munnen. Försök bara tala lätta, ljusa och kärleksfulla ord. Till dig och till andra. Namaste. Och tack för att du ville yoga med mig. Och gilla den här videon. Kommentera jättegärna. Och tack igen för att du har tittat.